Jag vet inte exakt när tankarna första gången dök upp hos ansvariga i Umeå att skulle det vara möjligt för Umeå att kunna bli kulturhuvudstad 2014. Det är i alla fall längre tillbaka än tiden än när för 6 år sedan när man började kandidera och för 4,5 år sedan när man faktiskt fick den här utmärkelsen. Och spänningen var stor. Jag ser flera här som jag vet var med uppe på Kulturrådet när beslutet kom. Att juryn hade utsett Umeå och det jubel som utbröt där. Och kanske dröjde det ett par dagar innan man insåg vilket enormt arbete som ligger i ett sånt här kulturhuvudstad. Och jag hoppas verkligen att alla som kommer dit också har respekt för hur mycket som faktiskt har gjorts, tänkt, planerat. För det är det verkligen. Jag har ju följt Umeå hela vägen, som jag nämnde, från den här dagen uppe på hos Kulturrådet till att se programmet och visionen ta form. Och mer är ju komma till eftersom en av grunderna i hela konceptet är det här med medskapande. Jag gick in på hemsidan så sent som igår och där kunde jag läsa om allt från nya frimärken till att man söker efter fler volontärer, opera, film, teater, berättande, gitarrmuseum och mycket annat. Men också om näthat, företagande och maktstrukturer. Därför att kultur handlar ju som vi vet inte bara om pengar, det handlar om känslor, om väldigt starka känslor. Det kan handla om att man vill göra samhället skönare och rikare, men också att man vill förändra och skaka om. Kultur är inte ofarligt. Det har aldrig varit ofarligt. Det här vet makthavare om, inte minst i länder som kanske inte präglas så mycket av demokrati. Och där finns ofta en stark rädsla för kulturen. Vad innebär det då att vara kulturhuvudstad? En unik möjlighet, tror jag. För att på olika sätt bidra i första hand till kulturens utveckling naturligtvis. Men också lokalt, regionalt, nationellt och internationellt. Och ett kulturhuvudstadsår, det har ju flera varit inne på, jag har förstått tidigare under dagen och kommer också efter mig. Så att säga att om det här sköts väl så kan det ge rejäla avtryck på många andra områden. Och det är det som man också hoppas på, inte bara i Umeå utan från EU och ministrarnas sida när man utser länder och städer som ska få den här möjligheten. Och inför och under och efter 2014 så kommer ju det kulturella utbytet mellan Umeå, Västerbotten och det övriga Europa att öka. Och man kommer att kunna få många nya vänner. Det har vi förresten redan fått. Därför att de som är ansvariga för Umeå har ju besökt tidigare kulturhuvudstäder och nu senast i helgen Riga. Jag hoppas inligt att vi inte får lika kallt i Umeå som det var i Riga. Och om vi får det, för det är ju vackert också, att det finns, som vi pratar om, varma drycker, filtar, möjlighet att gå in och värma sig. Men den här systerstaden hade sin invigning i helgen. Det sägs ju att det inte är så snyggt att förhäva sig. Men vi har faktiskt väldigt mycket att vara stolta över och visa upp för våra EU-vänner när det handlar om kultur i Sverige. Jag har varit kulturminister nu i nästan 7,5 år. Och 2007 när jag var tämligen ny så kom det en ny undersökning från EU-kommissionen. Man tittar på allt möjligt, hur fysiskt aktiva vi är, hur ekonomin utvecklas, men också våra kulturvanor. Den här rapporten från 2007 fanns det mycket roligt att hämta. Och det har jag berättat om därför att det är nästan hela tiden en nyhet att vi är så aktiva på kulturens område i Sverige. Man tror att alla andra är bättre. Så att när jag pratat inför både partivänner och ovänner, höll jag på att säga, alla människor har frågat, vad tror ni att vi positionerar oss i Europa? Så tror de flesta svenskar att vi ligger nog ganska långt ner. Kulturintresset är inte så stort. Det är det.
Det märkliga är egentligen att vi inte pratar om det, att vi kanske ser det som så självklart. Och därför var det ju när en ny undersökning skulle komma i höstas, med stor spänning och skulle jag säga lite oro också, som vi tog del av det här. Hur skulle det se ut nu, 2012? För det var det som du omfattade, även om den presenterades i höstas. Och det här var lite av en glädjechock, skulle jag säga. Vi ligger på första plats i Europa. Det tråkiga i alltihopa är att många länder har tappat och den finansiella krisen spelar en viss roll. Va? Har man inte jobb, har man mindre pengar, man kan inte kanske köpa böcker i samma utsträckning, biblioteken har inte samma möjligheter, man går inte på museer, man går inte på teater. Ett enda område har ökat över hela Europa och det är film. Filmintresset har ökat. Men annars är det ner på nästan alla områden, utom i Sverige. Där är upp på stort sett allt. Hur ofta vi går på museer, gallerier, se på teater, opera faktiskt också. Konst kanske jag nämnde, läser böcker, jag ska återkomma till det. Alla mätta områden så har vi ökat. Vi är topp i Europa. Det finns ett land som slår oss när det gäller utövande, som vi själva kanske är aktiva, skriver och dansar och så, och det är Danmark. Men i alla andra mätta områden så ligger vi i Sverige i topp. Det tråkiga är att liksom, kulturen lever ju inte bara inom sina egna gränser, utan vi är beroende av vad som sker i andra länder. Så att utbytet tar ju stryk av att det har gått ner på många andra håll. Men vi ligger faktiskt i topp. Det här med, jag vill återkomma till läsningen, mätningen börjar vid ålder 15. Jag tror att det sträcker sig uppåt 80 år. Och det är en anledning till att läsningen också har mätt som ökad, därför att vuxna läser mer. Apropå den PISA-rapport som kom strax före jul, som gjorde oss alla både bekymrade och rätt deprimerade faktiskt. Men bortsett från att vi behöver göra mycket för läsningen för barn och unga, så om man hade börjat mäta från 6 års ålder så tror jag vi hade kommit ännu högre, därför att vi har en så rik barnkultur i Sverige. Så mycket duktiga pedagoger på teatrar, på opera, på museer och som jobbar med bibliotek också. Och Umeå med sin rika barnkultur och sitt flitiga bokutlånande hade stuckit ut ännu bättre. Så det tycker jag verkligen ni ska ta till er. Så att jag tycker att det med gott självförtroende som Umeå här nu nästa helg när vi ska ha invigningen kan ta plats på arenan och visa upp Europa hur mycket som man kan göra. Och jag hoppas också verkligen att det här på olika sätt lever vidare, för det får inte vara bara ett stort fyrverkeri under 2014, utan det ska ge avtryck på andra områden. Även på kulturens naturligtvis att leva vidare. Och jag tror att alla förutsättningar att göra det. Så jag ser verkligen fram emot att komma upp till Umeå om lite knappa 2 veckor och delta. Och jag kommer att klä mig riktigt, riktigt varmt. Det lovar jag. Tack och lycka till! Tack Lena, varmt tack. Ja, du sa en grej som jag tyckte var väldigt spännande. Du sa att kultur är inte ofarlig. Det finns ju många ställen ute i världen där kultur faktiskt har haft en betydande påverkan på samhället. Också i att förändra den ganska dramatiskt. Mm. Men kan det vara så? Kan det vara så att vi pratar mycket nu om kultur, att den ska stärka upp hälsan, den ska dra till sig folk till regionen. Kan det vara så att kulturen har blivit en bruksvara, att man nämner den på ett sådant sätt så att kulturen inte får ett egenvärde i att bara vara kultur? Vad har du för tankar kring det? Liksom? Kan det vara en fara i det, att man sammanblandar? Nej, det? Jag ser verkligen inte det. Det brukar heta så ibland. Ja. Därför att kulturen är stark i sig. Behöver inte vara orolig. Och om kulturen skulle uppfattas att man blir utslätad genom att fler tar del av den eller att den används också inom sjukvården. Jag menar, då blir den ju ointressant av det skälet att man har ju någonting att erbjuda. Man vill ju ha någonting som sticker ut. Det är därför många
kanske vill också närma sig och jobba med kulturen, men det är också därför många räds kulturen. Ja. Så att det är dubbelbottnat. Vad tror du det vi har på? Idag, det finns så mycket intressant forskning. Det svåra är bara att få ut den. Karolinska institutet mäter vad händer till exempel med problemlösningsförmåga i hjärnan hos barn som tidigt får använda sig av musiken eller spela instrument. Det händer så mycket. Eller vad händer om strokepatienter också behandlat med musik? Alltså det är klart att vi ska använda kulturen på alla områden, inte bara inom kulturens väggar. Du sa att ibland att det kan hända att folk känner en viss rädsla för kultur eller kulturinstitutioner. Jag då som jobbar med det tycker ju att vad finns det att vara rädd för? Men vad tänker du om det? Vad finns det någonting som man kan tänka annorlunda där för att visa att det är verkligen en välkomnande och öppen miljö? Nu är vi ju de mest kulturaktiva, ja. Så att vi kan ju ha det att säga att det kan vi ha avstamp, att vi ligger absolut bra till. Ja. Men ordet kultur, jag har sagt det förr, jag tänker envisat att man säger att det skrämmer en del. Mm. Jag hör många säga, jaha, så det är egentligen kultur det här när vi har körfestival. Det är klart att det är också kultur. Alltså många tror många, men det är rätt vanligt att människor förknippar kultur med något som är svårt tillgängligt, att det är lite märkvärdigt, att man kan tycka fel. Det finns en instängdhet hos en del kultur, i kulturvärlden tyvärr, en icke öppen attityd, och den vill jag motverka. Ja, då känner jag att vi känner oss ganska öppna i våran del av kulturvärlden. Men det är klart att det kan vara svårighet att mötas ibland över gränserna. Men nog är det underbart att höra att vi har ett sånt rikt kulturliv, att det är många som utövar kultur också. Nej, men jag har ju varit hos dig på teatern och tycker att ni gör så mycket bra. Men jag kan ta ett exempel. Att gå in på ett galleri, det är gratis. Många gör inte det ändå. Nej, därför att de är rätt. För tänk om det kommer någon och frågar vad jag tycker. Och då kan jag tänka om jag tycker fel. Och det är inte alls att det kommer någon och frågar. Men inte ens när möjligheten finns att kliva in och titta. Och det handlar väldigt mycket om den här rädslan. Det måste man känna till. Jag tycker det här är ett demokratiskt problem. Och pratar vi inte om det så får vi inte upp det heller. Det håller jag med om. Jag håller med om det. Jag håller med om också att det är viktigt att man som kulturarbetare också är ute där man verkar och möter folk för att se, öppna upp dörrarna och bjuda in och se att det är inte så farligt eller så fint eller speciellt eller någonting. Så. Jag tänker, hur tänker du på att man ska gå vidare med den här kultursatsningen som vi gjort i Umeå? Du har nämnt det lite grann. Men vad tänker du? Vad ser du i möjlighet eller viktigt att man gör nu när man har haft den här stora festen? Hur blir det så att det inte blir bara en baksmälla utan att det fortsätter med en inspiration och att gå vidare? Vad tänker du om det? Nej, men eftersom medskapande är ett hedersbegrepp som man använder av och att få in volontärer, många volontärer, som i sin tur blir ambassadörer, att man kan intressera en del. Jag har hört, jag hoppas det blir så, att det ska bli en fortsättning på filmfestivalen, att den ska vara återkommande. Att det kommer upp idéer, det kan vara till fotoutställningar, det kan vara till samarbete med andra institutioner, gärna över gränserna. Vad kan vi hitta ihop med Riga och bygga vidare på? Det ska ju egentligen inte finnas någon begränsning i det och allting behöver inte kosta enormt mycket pengar. Det behöver faktiskt inte det. Men att man hittar nya samarbeten, nya kontakter och visa upp sig. Och också att många som kanske har känt det här främlingskapet inför kulturen kliver in och säger att ja, men det här är ju precis det jag velat ha. Det här är det jag längtat efter. Ja, men tack så hemskt mycket. Mm. Tack. Tack så hemskt mycket, Lena. Tack själv. Vår kulturminister Lena Adelsohn-Liljeroth. Mm.